är Kvists brorsa. Vänta, du är en av killarna i Brozone! Men det där är gammalt att glömma. Drama! Au! Alltså, vi är inte i synk. Vi har gått från boys to men. Men nu finns det bara one direction för oss att gå. The Backstreet. Titta vad gullig du var! Jag älskar det! Men det var ju trendigt!